Rickard Norling, hur känns det efter 90 minuters fotboll mot Hammarby? Att vi gör en riktigt bra prestation och att vi borde ha vunnit den här matchen. En lite extraordinär prestation av en motståndare som gör att vi inte gör det, skulle jag vilja säga. Vi har tillräckligt bra avslut för att göra mål, men han stoppar dem. Jag tänker på Johan Wieland som faktiskt gör en riktigt bra match. Så det gör ju att man går härifrån besviken. Vi hade... Vi vet också att Malmö gick tomt på poäng och att vi hade en möjlighet då. Så att det får vi tyvärr leva med. Hur hade ni förberett er inför matchen då? För det var ju från start egentligen fullt ös mot ett mål. Ja, vi hade en, eller vi har haft en idé egentligen sen vi klev på landslagsuppehållet att driva upp ett tempo i varje spelare för att... Vi har känt sista delen av den här intensiva matchperioden så har vi inte kommit upp till den nivå som vi är kapabla till att spela på. Framförallt individuellt skulle jag vilja säga. Och det är inte så konstigt, det ligger ingen skuld i spelarna och ligger det någon så är det väl på mig. Men det är också ganska svårt att driva upp det när vi spelar så intensivt. Och därför så la vi ner väldigt mycket krut på att på varje egentligen enskilt moment som vi gjorde så hade vi det som huvudfokus. Och också in i den här matchen faktiskt som en stor del av matchplanen. Att försöka utnyttja det faktumet också. Och det, jag tycker faktiskt att det syntes då. Finns det någonting du kan tänka sig i efterhand att ni kunde ha skruvat ännu lite extra på sista 15-20 kanske när ni hade skapat väldigt mycket men fortfarande inte gjort mål? Ja, alltså det var det första egentligen jag frågade där inne att vi kom ju fram i omklädningsrummet till staben så tog jag upp det. Var det någonting vi kunde ha gjort annorlunda både i förberedelser just för att vi hade på känna att vi skulle komma ut mycket ytterstånd och så. Hur vi löpte in, om vi skulle ta in bollen på ett annat sätt när vi kommer ut i de ytterlägena och så framförallt. Men det fanns säkert någonting man kan skruva på. Kände att laget hade ett momentum egentligen hela tiden. Jag vill inte bryta det mer än absolut nödvändigt och därför så var jag försiktig med byterna också. Kan man ändå ta med sig, du nämnde att du är besviken på poängförlust, men kan man ändå ta med sig energi in till nästa match efter en sån här prestation? Ja, det är alltså i och med att vi funtade så att tänka positivt så där så är det naturligtvis det är väldigt kraftfull prestation som vi gör då på bortaplan mot ett lag som har mobiliserat kraft och är bättre nu än vad de var när vi mötte dem sist egentligen. Och vi är så pass mycket bättre som jag tycker att vi är. Så känner jag att det är svårt att stoppa oss. Och den här både spelsättet och sen också kontinuiteten är viktig. Och sen ska vi tyvärr måste konstatera att underlaget gynnar oss idag. Varför är det tyvärr? Nej, för att vi inte får ut samma effekt på Friends. Den är inte riktigt lika snabb och så. Och som jag sa på presskonferensen att det är klart att det är tydligt för alla och att det pågår en process av en dialog för att liksom komma till rätta med det faktum att det är en sån extremt stor skillnad i farten på spelet som är möjlig i förhållande till när vi spelar hemma på Friends, naturgräs och bortaplan på bra plastgräs. Så blir det ganska stor skillnad helt enkelt.